Hej, välkommen tillbaka. Jag ska gå igenom hela tal som du kan hitta i sidan 13. Du kan följa med också naturligtvis. Sidan 13 och 14 egentligen är det. Okej, ska vi titta vad det handlar om. Här. Nu kommer den. Hela tal. I förra gången jag pratade om naturliga tal, alltså från 1, 2, 3, 4 och sen upp till det du kan nu. Okay? Men det finns också som kallas negativa tal. Det är därför det ingår i heltal. Så från 0, alla siffror, eller alla tal, inte siffror, alla tal som är mindre än 0, så blir det negativa tal, heter de. Så det är jätteviktigt att du kan också vad det ordet negativa tal och positiva tal. Okej, så här, 0 är i mitten, från 0 till 1, negativ 1 och från 0 till 1 är lika långa. Okej, de är lika långa. Så minus 1 är det största av alla negativa och sen negativ 2 är mindre, negativ 3 är mindre, negativ 4, negativ 5 är ännu mindre. De har visat den här. Jättebra. I Sverige är det jättelätt att förstå negativa tal, därför att på vinter då känner vi hur kallt är det. När det är kallt då förmodligen det är minusgrader. Så att när du känner det kallt då är det minusgrader. Så minus 1 är lite varmare än minus 5. Och här vet vi redan att 1 är mindre än 2 och så. Men här är det minus 1 är större än minus 2. Alltså minus 1 är varmare än minus 2. Eller minus 2 är kallare än minus 1. Det betyder att minus 1 är större än minus 2. Vi ska fortsätta. Okej, så vi kan jämföra tal till exempel. Vi har den här. Du har eget sätt att titta kanske. Men om den här, 3 större än 5, du skulle kunna tänka på krokodilen som gapar. Så om den gapar, då är den här större. Om det inte, till exempel den, 5 är mindre än 3. Så det här, eller 3 är större än 5. Så den gapet här som du ser, den pekar med vilken är störst. Den är störst. Okej? Så 3 är större än 5, 3 är större än 5 eller 5 är mindre än 3. Det kan man använda dessa. Så den här tecken är större än och den här är mindre än. Okej? Vi fortsätter. Addition och subtraktion. Som du ser här, det finns negativa tal här. Okej, vad betyder den? Den här betyder att det var kallt. Den här, minus 8, det är kallt. Och sen blir det varmare, betyder det. När det blir varmare, det betyder att vi ska gå till höger. Så om det här är minus 8, vi ska gå till höger 5 steg. Så 1, 2, 3, 4, 5. Så har vi minus 7, minus 6, minus 5, minus 4, sen minus 3. Mina elever tänker så här, att om vi har olika, den här är negativ och det här är positiv, vad de gör är att de subtraherar, alltså 8 minus 5 är ju 3. Och sen siffran 8 är ju större än 5, så lägger de negativ där istället. Okej, men den här, så det är två metoder som jag har lärt dig nu. Antingen du gör på det här sättet eller den som jag har sagt att man kan addera det. Nu är det minus 2, minus 3. Det betyder att det är kallt och så ännu kallare, så har vi minus 2, ännu kallare 3 grader. 1, 2, 3. Här är vi. Så minus 3, minus 4, minus 5. Så här är det minus 5. Förlåt, den här är minus 3. Det har den där nere.
Vad kan man göra det utan att göra den här diagrammet? Mina elever gör så här. När de är lika, då adderar man 2 plus 3 är ju 5. Och sen tar man det tecken av de siffrorna eller talen. Och här gör vi, som vi har sagt innan, så har vi 8 minus 5 är ju 3. Men 8 är ju större än 5, så det har vi plus 3. Vi har ingen negativ 3 just nu. Men om man tänker så här, 8, minus 5 det är jättekallt. Sen det blir det varmare 8 grader. Så vi har minus 5 här. Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så tittar vi på minus 6, minus 4 menade jag. 4, 3, 2, 1, 0, 1. 2, 3, så kommer vi till 3. Okay. Vi fortsätter. En höstdag visar termometer 3 grader. Temperaturen sjunker 9 grader. Teckna ut tryck och räkna ut vilken temperatur blir då. Så här visar temperaturen. Den sjunker med 9. Den sjunker betyder minus. Den går upp betyder plus. Så har vi. Vi har 9 minus 3 är ju 6. Men 9 är ju större än 3, så har vi minus 6. Vill ni göra den som jag brukar göra, så har vi 3. Jag gör här 3. Sen tar vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Så har vi 2, 1, minus 1, minus 2, är 0 menade jag. Så är minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5, minus 6. Så hamnar vi i minus 6. Så om du känner dig att du är redo för det här avsnittet, så går du till sidan 14 till 17 och gör uppgifterna 28 till 48. Och som sagt, det finns facit i boken. Du kan också fråga mig om du behöver hjälp eller någon annan som du känner. Eller din egen lärare om du har annan lärare förutom mig. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra.